Mats Johansson heter jag. Driver det här bolaget tillsammans med min fru. Vi gör ekologisk och naturlig hudvård. Labruket kallar vi det för. Vi började exportera som någon slags reaktion på att vi fick förfrågningar utomlands ifrån. Många inköpare kom ju ändå till Formex där vi började vår resa. Designmässan i Stockholm alltså, och tittade efter skandinaviska varumärken. Och då när det kommer en inköpare från Paris, då skickar man ju en laddning om de vill lägga en order. Ja, när man växer med export så som vi har gjort under de här åren, så tror jag att man drabbas av mängder av olika utmaningar, språk inte minst. Men jag tror den största har ändå varit just det här valet av partners. Hur ska man komma ut? Liksom, vi jobbar med distributörer och agenter. Och de är ju, ska man ju rekrytera och trivas med, och de ska vara duktiga och professionella. Vi tog hjälp. Duktiga konsulter, goda rådgivare. Och med hjälp av Almi Tillväxtverket så hade vi råd att göra det vid något tillfälle också. Tidigt så sa vi att vad märkligt, man kan göra ett hudvårdsföretag från Varberg som faktiskt kan lyckas internationellt. Så då var det liksom, hur långt kan vi ta det då? Och den ambitionen gäller fortfarande, kan jag säga. Allting är ju inte prövat. I alla fall inte på det sättet som vi gör det. Så att man får nog våga, det är nog hela grejen med export. Alltså.